Hej på er! Vad kul att se er igen. Jag började jobba igår igen, så att, och faktiskt på något vis så har, i alla fall igår, så var temperaturen lägre än vad den har varit de senaste veckorna. Så att det gick riktigt bra att sminka sig, och jättekul var det. Så att jag ska göra det idag igen nu då. Välkomna tillbaka till min kanal, ni som brukar se mig och ni som är nya, välkomna hit. Karina heter jag. Idag så tänkte jag att jag skulle testa den här paletten. Färg. Den fick jag ju nu under sommaren. Men jag har inte testat den ännu i och med att det har varit så himla varmt. Så att det har liksom inte gått att sminka sig. Så här ser den ut. Det är den här regnbågspaletten heter den. Och färg är ju cruelty free. Det gillar vi. Jag har faktiskt mer och mer börjat titta på det nu. Att hitta då icke djurtestat smink. Jag kör ju jättemycket med Revolution. Och det är ju inte av en slump jag gör det. Utan det är ju för att de är cruelty fria och det gillar jag jättemycket. Så att färg är ju också då cruelty free och det är ett extra plus tycker jag. Det finns så himla mycket cruelty fritt smink att köpa, så varför köpa någonting som är djurtestat? Sen har jag sett att de här liksom stora märkena, Revlon, Maybelline, L'Oreal, Garnier, de är ju djurtestade. Jag tänker så här att om jag köper ett smink eller produkter själv, då köper jag cruelty fritt. Men skulle det sen råka vara att jag får någonting i någon glossy box eller någonting som inte är cruelty fritt, då använder jag upp dem jag gillar det. Därför att ingen tjänar på att man bara slänger helt fina, oanvända produkter. Så gör jag i alla fall. Men det här har jag valt själv. Och alltså, jag vet inte om det är, för mig börjar det lite grann det här med liksom Pride-månaden och regnbågsmånaden, att jag dras till sådana här färgstarka paletter. Den här är ju helt underbar. Ska man gnälla lite grann då, så tycker jag att det borde ha funnits med en svart. Jag tycker, vita finns det ju, men jag tycker att det ska finnas svart i varje palett. Fast i och för sig, jag har ju svart i någon annan palett. Nu ska jag alltså försöka använda den här och då är ju frågan, vad kör jag på? Vad lägger jag i creasen? Använder jag den här beigea? Eller kör jag den här aprikosa? Eller går jag på gult? Frågan är också om jag ska först köra vitt, därför att jag vill ju att färgerna ska poppa lite extra. Kanske ska göra så. Och du, jag hittar förresten. Den här hittar jag. Den tror jag att jag har fått i någon glossy box. Det stod att den var en. Vad stod det nu? Det stod att det var en. Eye Candy Priming Shadow Stick. Och det tyckte jag lät väldigt bra. Då tar vi väl den på lite granna. Kan inte komma som en regnbåge till mitt jobb. Men det är sommar fortfarande och det är många som inte börjar jobba ännu. Så att lite wild and crazy kan jag fortfarande vara. Faktiskt. Jag tar den här vita. Och alla heter faktiskt, de heter ju något namn. Frågan är, syns de namnen nu då? Ja, det gör de ju. Den heter ju vanilj. Den vita. Kanske ska säga alla namn, så behöver inte jag säga dem sen. Ska bara se här om hur jag kan. Ska jag hålla dem så här? Nej, det går inte. Då håller jag dem så här. Då är det lavendel, viol och lila syren. Nej, fasen, det är åt fel håll. Ser jag ju nu. Himmel är ju den uppe. Så man ska alltså läsa och läsa nerifrån. Vinteräpple, mandarin, saffran.
Men vad fan, blir det fel igen. Vinteräpple, mandarin, saffran. Citron, vanilj, vitsippa. Medelhav, björk, lime. Skilla, ocean, himmel. Lavendel, viol, lila syren. Jösses vad svårt det var. De sitter liksom i en annan ordning. Jaja. Då har ni fått färgerna då, vad de heter. Och då är ju frågan, då ska jag börja med den som är i mitten där. Vanilj, eller ska jag börja med vitsippa, eller ska jag börja med saffran? Jag tror jag börjar med vitt, och det är alltså vanilj, eller? Jag börjar med det vita. Det blir lite pudrig så där. Jag får slå av den. Sen tror jag faktiskt att jag provar den där beige i mitten. Jag lägger den i globlinjen så här bara. Jo, men det blir lite färg nu, ser jag. Vad ska jag ha för färger överhuvudtaget idag? Jag skulle alltså vilja ha som mina naglar. Jag har grönt, gult och lila. Om jag ska ha gult, jag tror jag tar gul nu då. Lägger gult i globlinjen. Ser ni, nu börjar det komma. Så smått. Och jag tycker om när det faktiskt inte blir för mycket färg på en gång. Det är jättekul när skuggor är pigmenterade. Men, och det ska de ju vara. Men är de för mycket pigmenterade, då är det ju väldigt svårt att jobba med dem. För att då det är lätt att man sätter dem fel. Och så går det ju inte att reparera. Mm, här kommer den gula. Åh, vad fint. Jättefint. Jag ska ta en liten mindre pensel sen då. Jag tar den här lime nu. Också i globlinjen. Åh, så snyggt. Åh, vad fin färg. Kolla. Åh, och den är ju precis den här färgen. Så tjusigt. Hör ni, utanför det sitter en liten duva och kutter där. Och nu är det alltså tisdag. Och nästa fredag så får jag nycklarna till min nya lägenhet. Alltså, kan ni förstå hur fort det här gick då? Och att det blev precis som jag, ja, jag hade hoppats. Jag hade tänkt mig att det skulle bli så. Mitt scenario, det var ju att det skulle bli precis som 2012. Och så blev det. Helt sjukt där ju. Och när jag väl, ja, när jag fick titta på lägenheten, det var ju bara en vecka innan de ringde sen och sa att jag fick den. Och sen kontraktet skrev jag ju förra måndagen. Så att det tog ju bara 2 veckor från att jag fick se lägenheten till kontraktet var skrivet. Ja, mindre än en halv bara.
Så att, du, det här gick ju himla snabbt. Och jag håller ju på att packa för fullt nu då. Så att jag har ju tänkt då på, direkt på fredagen när jag får nycklarna. Då går jag hem tidigare från jobbet, jag går hem efter lunch då, jag har ett möte, sen går jag hem efter det. Och då har jag tagit med mig då typ lite kläder och lite sånt där. Sånt som ska in i badrumsskåp, med schampon och bodylotion och lite såna här grejer. Och kläder som kan hängas in i garderober. Sånt som, där möblerna redan finns på plats. Sånt ska jag ta med mig. Och åka till lägenheten. Och ja, men börja plocka in. Och bara liksom titta efter hur ser den ut. Hur stor är den? Jag har ju varit där. Är det 3 gånger nu jag har varit där? Jag tror faktiskt det. Men jag har inte mätt upp någonting. Och jag har inte fått någon. Jag har fått en planritning bara från hyresvärden. Men där var inga mått satta. Så att jag är fortfarande så här lite grann osäker på. I sovrummet då. Hur ska jag placera sängen? Och var ska jag ha mitt sminkbord? Vad blir bäst? Ska jag ha som nu då, så att jag sitter och har ett fönster snett bakom mig? Är det bra eller är det inte bra? Det är ju fint att få in ett ljus, tycker jag. Men solen kan ju samtidigt göra att det blir väldigt olika ljus i kameran. Det kan också förstöra. Eller ska jag sitta så att jag har, ska jag ha fönstret i ryggen? Är det bra att ha fönstret bakifrån? Nej, jag tror inte att det är bra. Att ha det helt framifrån då? Ja, det är jättebra, men då får man ju ingen spegel. Så att, eller ska jag sätta mitt sminkbord i hörnet, i det mörkaste hörnet i sovrummet? Och sen ljusa upp med lampor istället, lampramper istället. Jag vet inte. Så att det ska bli jättekul att dit och se. Och sen så, ja, men jag skulle ju vilja ha så här att jag sitter så här och spelar in. Och sen så i bakgrund, det är en fin bakgrund. För nu är det alltid så här, okej, hur ser det ut bakom nu då? Och ibland så tar man ju någon bild som är rätt bra. Och så ser man i bakgrunden att det ligger några ostryckna kläder, eller det ligger en bok slängd och sängen var inte bäddad och det står ett gammalt glas där på sängbordet. Så att jag skulle vilja ha en ren bakgrund. Och hur får jag till det? Ja, jag får fundera. Nu har jag lagt på den gröna. Nu vill jag ju faktiskt ändå ha någon av de här lila. Jag tror jag tar den i mitten, som jag inte just nu ser vad den heter, men den heter faktiskt viol. Men det ska ju bli så spännande. Och mest är jag ju så här, mest nyfiken är jag just på med att göra i ordning sovrummet såklart, så att jag får en fin sminkhörna där jag kan sitta och sminka mig, där jag kan sitta och fixa mitt hår och mina naglar, ja, allt sånt där, ni vet. Men även kanske sitta och måla, och jag har ju mycket oljemålningar och oljefärger då magasinerade, även akvareller, och det ser jag ju fram emot att kunna sitta och måla igen. Jag tycker det är väldigt rofyllt att måla. Så det ser jag ju väldigt mycket fram emot. Så det är ju mycket, det är mycket det jag tänker på. Att få till en bra hobbyhörna, eller man ska säga. Då. Och sen självklart då att göra ett skönt vardagsrum där vi allihopa kan vara. Där både Axel och Victoria och jag trivs. I min förra lägenhet hade jag som en liten myshörna med en fåtölj, ett litet bord. Där satt jag ju ofta då och åt frukost och skrev dagbok. Och det känner jag ju att jag skulle vilja ha igen, en sån här liten myshörna. Eller så blir det sofforna när jag sitter i, så kan det också bli.
Så här. Och nu ska jag lägga på lite, jag tar den lite mörkare lila färgen också. Ja, men man kan göra, att få göra en mysig, ett mysigt vardagsrum som är både mysigt, fint, funktionellt, där vi allihopa kan trivas. Köket tycker jag, det är väl det som är minst att fixa på något vis. Det är ett kök, man sätter dit ett bord och 6 stolar, sen är det klart liksom. Där känner inte jag att jag behöver fixa så mycket. Och sen barnens rum då, att göra ordning dem så de blir fina. Och sen ska vi ta dit kaninen. Och det blir roligt. Vad ska den stå? Vi tänkte först och främst att buren skulle stå i Victorias rum, tror jag. Så att den får liksom vänja sig vid att, jag menar, den ska ju flytta och byta miljö. Tills den känner sig trygg i Victorias rum. Sen kanske vi flyttar ut den i hallen. Det finns en, vad jag tror i alla fall, så finns det en jättebra, ett jättebra utrymme i hallen som buren kan stå på utan att den då står, jag står inte i vägen och den står heller inte skrymmande till. Och den får faktiskt lite lugn och ro där i hallen då. Men jag tror inte det ska stå där från början. Det känns som att den ska, vi ska börja att ha den i Victorias rum tills den då får känna på det. För den ska ju få hoppa fritt. Mycket. Inte om dagarna när vi inte är hemma såklart. Men när vi är hemma, då ska den få hoppa fritt i lägenheten. Och då gäller det ju att den, att den hittar tillbaks till sin bur och att den känner sig trygg och sådär. Den här var ju jättefina färger här. Ja, jag stänger av så jobbar jag på lite mer. Nu har jag glömt highlighter. Så att nu tar jag det här ägget från Revolution. Och så tar jag de här två highlighterna och blandar dem. Där kom det. Ja. Där kom glöet. Så här blev det då. Jag hade ljus lila på ögonlocken och sen lite mörka i lila längst ut. Och sen har jag ju då i innersta ögonvrån har jag den här limefärgade gröna. Och i globlinjen har jag då gult och grönt. På läpparna tog jag då lila läppstift. Och det här tyckte jag blev coolt. Det blev, jag tyckte det blev svagare än vad jag hade tänkt mig. Men det här kan jag ju definitivt gå i till jobbet. Det är ju ingen som kommer lyfta på ögonbrynen för det här. Så det är ju kanonbra. Likey, det här ska jag leka mer med. Det lovar jag. Okej, hoppas ni gillar den här videon och tumma gärna upp den. Det är ju mitt sätt att se att ni tittar och att ni tycker om det ni ser. Okej, ha det så jättebra. Hej då!